pussa på honom lite. Ja, du pussar på honom lite. Nej, men titta vad gott då. Nej, men gud vad gott. Jag glömde. En gång till. En gång till. Skruva upp ljudet. Åh, åh, vad gosig du är, Stig. Nu kan jag krabba. Hur sätter du det där med honom? Eller, han ser gärna ut. Åh. Han är lite stor, skulle leta på en liten bit. Nej, den där är som pling pling. Den är, kan du visa honom, den där pjäll... Den kan du ge honom. Ja, spela lite för honom. Du får spela den. Oj, inte slå honom bara. Äntligen. Hej, Stig. Hej. Det är en bra bild.